När man får oväntade middagsgäster till sommarstugan, då kan det vara bra att ta till följande enkla men intressanta lilla maträtt. Man kan snurra ihop den på en kvart med vad som oftast redan finns i kylskåpet och den brukar alltid bli uppskattad för sin piffiga smak. Jaha, det låter intressant. Är det ett gammalt recept som du har ärvt eller kommer du ur egen fatabur? Nej, detta receptet har jag funnit upp själv. Vi hade alltid folk som sprang hos oss för, men sen jag började bjuda på den här så det är inget problem längre. Jaha, jag förstår. Och vad har du kallat det här mästerverket då? Ja, det är helt enkelt helstekt grävslok med vaniljsås. Jaha, grävslok? Ja, det är inte mycket man behöver. En välmatad grävling som man tar och skär i centimeter tjocka skivor på tvären. Från nosen till svansspetsen. Det är mycket noga med att man numrerar skivorna man får med en mjuk spritpenna så att de inte kommer i oordning. Numrera? Och när man har skivat grävlingen så tar man och skivar upp en myrslok på samma vis. Aha. Glöm inte numreringen av skivorna för annars ser det slarvigt ut. Jaha, det numrerar. Sen så trär man upp skivorna på ett grillspett och börjar med myrslok och sedan grävling och myrslok, grävling, alltså varannan skiva tills man har trätt upp allt på grillspetet. Jaha, jag vet inte. Det där ser ut som det var en tapir det där. Det verkar inget... Ja, ju. Den här maträtten brukar också kallas för falsk tapir, för tapir är ju så dyrt så man har inte råd med det. Det här smakar nästan likadant, bara man ser till att raka steken innan den sätts över glöden. Raka steken? Vad är det för ja, något? Rakas och baddas och eventuellt också talkas lite, allt efter smak och behov. Nej, jag vet inte. Sa du att det skulle vara vaniljsås till det här också? Det verkar ju inte passa. Ja, när den är genomstekt och klar då lägger man upp den på ett fat och garnerar med höns och cigarrer runt om och... Varför inte en svensk flagga högst upp som pricken över verket? Höns och cigarrer och vaniljsås. Jo, vaniljsåsen, det är själva kronan över i. Ja, men det verkar inte vara ett dugg gott det där. Det verkar ju snarast motbjudande äckligt om jag får säga min mening. Nej, det är klart. Något vidare gott är det inte. Ja, men jag tyckte du sa att den där maträtten, om man nu kan kalla det här för en maträtt, att den var uppskattad för sin piffiga smak. Sa du inte det? Av mig, ja. Jag vill inte ha en massa folk springande hos mig när jag har semester. Vill du?